Frid och shalom, älskade vänner, och välkommen till morgonstudion här. Och vi har ju sett att Hamas har en operationsbas som ligger under ett sjukhus. Vad kan man mer förvänta sig av detta barbariska, fega pack som använder människor som sin täckmantel? En annan sak som slog oss när vi läste Bibeln och pratade här då är ju att Matteus 25, det ligger ju i samband med Jesu tal i Matteus 24 och handlar klart om hans tillkommelse, tiden vid hans tillkommelse. Och då ser vi liknelsen om jungfrurna där, och så ser du också liknelsen om talenterna är nämnd tillsammans där. Och då är det ju så här då att Matteus 25 och 40 så står det så här: då ska kungen svara dem: amen säger jag er, allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort emot mig. Och i Matteus 25, 45 så står det så här: då ska han svara dem: amen säger jag er, allt vad ni inte har gjort för en av dessa mina minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Så det är ju tydligt här att entalentaren och jungfrurna utan olja är ju de här fega här då. Det är ju man får ju lägga ihop texten där, så förstår man ju då. Ja, varför är det så tyst? Kan man begära mer än att man talar ut när man har utrustning och studio så det står härliga till? Men varför är det så tyst? Ja, det kan man undra. Har det med en viss eskatologi att göra som mer och mer tycks komma på skam, nämligen denna falska lära om brudens uppryckande innan vedermödan? Ja, fler och fler profetietolkare börjar överge den läran, som tur är. För konsekvensen blir ju att det som sker inte kan ske, för att vi är ju ändå kvar här. Ja, det går ju alltså bra att tala om Israel när det är lugn och ro i samhället och man är på en härlig konferens och får härliga bidrag och pengar och allt vad det kan vara. Men det är värre att tala om Israel nu. Och Matteus 24 talar ju faktiskt om den här tiden. För vi tror ju att vi lever i ändens tid. Och det minsta man kan begära då är ju åtminstone att man ska stå upp och tala ut för sanningen, men det är lidande, pinande tystnad i de stora församlingarna. För det är ju typiskt det här fegheten då, att man ska se vad majoriteten gör. Ja, exakt. Och det är precis det här med Israel nu som ni ser exploderar i hela världen, för eller emot, som kommer att bli en stötesten och en skiljelinje i varenda ens av oss liv, tror jag. För det kommer att kosta, och det är bättre att stå upp nu så man får Jesus Kristus på sin sida. Ja, då går vi till nyheterna här då. IDF attackerade Hizbollahs militära infrastruktur i Libanon i natt också. Vi vet att en stor markoffensiv har skett i norra Gaza. Tusentals israeliska soldater har uppgett sig tagit sig in på remsan de senaste timmarna. Man avancerar mot ett samhälle som heter Beit Hanun från 3 håll. Där verkar man ju ha en stor bas i Hamas då. FN har antagit en resolution om eldupphör i Gaza. Men att eliminera Hamas är ett legitimt mål som stöds av internationell rätt, som säger att stater har rätt att försvara sig mot dem som vill förgöra dem. Ja, det är väldigt mycket dimma och oklarhet i vad som händer för närvarande. Det är ju helt klart här att det är precis som IDF har sagt, att man går vidare i striderna in i nästa steg. Det är alltså en del av detta som vi har sett framför våra ögon nu när man har gått in till nästa steg. Och det kommer nog bli olika steg. Vi har ju sett fruktansvärda bombkrevader och granater explodera här i natt här. Innan vi gick och la oss var det ju fruktansvärda bombningar. Ja,
Då är det alltså första steget i riktade markräder. Och det kommer alltså nya såna här expansioner, och det får vi ju vänta med och se vart det leder då. Och så Amir ska jag citera här vad han säger då. Vad är det IDF försöker att nå nu? Jo, man försöker att sätta press på Hamas, öka trycket mot den från luften och från landet och till sjöss, för att öka chanserna för en gisslanuppgörelse. Det finns högt uppsatta tjänstemän i Israel som tror att utvidgningen av markoperationerna kommer att bidra till att påskynda överenskommelsen att återlämna gisslan. Eftersom Hamas inte riktigt tagit frågan på allvar utan främst försökt bida tiden och använda psykologiska trick mot den israeliska allmänheten. 2. Fortsätta att förbereda området för en ytterligare expansion av markoperationen. Att förstöra så många Hamas mål som möjligt ovan och under jord. Och på så sätt skapa bekvämare utrymme för IDF att strida i krigets senare skeden. Ja, vi hörde precis nyss här att man har förstört 150 underjordiska mål, alltså träffade Gaza genom amerikanska bunkerbombare som tränger ner alltså långt under jorden, och så exploderar de där då. Vi har gjort nu 2 inspelade klipp här som kommer med kartor och de här rörelserna som vi brukar, men också efteråt kommer ett intressant klipp här om tunnelsystemet och hur man ska nå det och vad som finns där i också. Gud välsigne, och vi hörs i senare uppdateringar under dagen på Telegram och på vår egen hemsida här. Gud välsigne alla. Amen. Welcome to the Raptor News channel. While the entry to Gaza continues through many different points, very intense airstrikes continue on the northern line. In this process, mobilizations and attacks that will change the fate of the war have started in Syria, Golan, and Iran. An official statement came from Belarus. Any attack on Iran will start World War III. But from the United States came the harshest response in recent times. Israeli President Netanyahu said everything will change tonight, and the war officially started. First, Israeli forces reached the border of Beit Hanun and Khan Yunis. In this process, it was observed that the Qassam brigades carried out rocket attacks and tried to resist the Israeli forces. While Israeli military convoys continue to enter the Gaza Strip, the biggest clashes of the recent period are taking place on the northern line. On the Beit Hanun border, Israeli tanks have entered the city. According to published reports, Israeli tanks are being counterattacked from many different points. In this process, Israeli forces began to surround the city. Beit Hanun region may fall in a short time. The spokesman for the Al-Qassam brigades confirmed that Israeli forces entered from the north of Beit Hanun and announced that there were very fierce clashes. Tensions have increased considerably since the start of the operations. Missiles have been detected being fired from Yemen into Israel. Israeli air defense systems announced that ballistic missiles launched by the Houthi terrorist organization from Yemen were neutralized. It was also announced that a rocket attack was organized around the United States oil field in Syria. It was observed that many rockets were launched at the Al Omer military base of the United States. While the air defense systems in the region were actively working, all of the rockets and unmanned aerial vehicles were stopped. In this process, while it was stated that artillery fire started over the Golan, it was announced that the Patriot air defense system stopped all missiles over Israel. With the air defense system stopping the attacks, many large explosions were heard. The United States has warned Iran very strongly. If Iran launches an attack on Israel, Iran's military facilities will be intervened. After the statements made, the president of Belarus stated that if an operation is organized against Iran, the Third World War will begin. After the statements from Belarus, it was observed that the air defense systems and aircraft carriers of the United States were on alert. The situation on the borderline is quite critical. We will continue to convey breaking news to you. And the fighting continues. The IDF conducted multiple aerial strikes in the Gaza Strip, hitting more than 250 Hamas terror positions and officially killing one of the leaders of Hamas's military branch inside the Gaza Strip. This man was in charge of explosives
and of carrying out terror attacks using snipers against Israeli civilians and IDF soldiers. These strikes are only beginning to touch the surface of Hamas's complex underground terror tunnel system. For more than 20 years, the Islamist Hamas organization developed its tunnel infrastructure using all the resources that the Palestinian people had. These tunnels are so complex that Israeli officials claim that they spread out to more than 100 kilometers. They are dug so deep that some of them reach 40 meters or more. The tunnel system is built like this. On the ground level, you have the civilian population that are exposed and vulnerable to Israeli attacks. On the first layer of the tunnels, you have the terrorists of Hamas, defended underneath the ground. Another layer beneath them, you have the leaders that are well protected and kept in the heart of the earth, together with the hostages. Hamas is using civilian population as human shields. To emphasize that, the exits and entry points to these tunnels are located underneath hospitals, kindergartens, schools, and any other humanitarian buildings in order for Israelis to hit them if they try to destroy these tunnels, causing an international crisis. These tunnels have a few purposes in life. The first one is to carry out smuggling operations into the Gaza Strip, bringing weapons, money, and anything Hamas needs in order to develop its terror infrastructure. Secondly, they help Hamas kidnap Israelis and disappear underneath the Gaza Strip. Third, these terror tunnels are used to carry out offensive attacks against civilian populations and IDF positions. And fourth, these tunnels are used for defensive purposes in order to lure in Israeli soldiers into a death trap. The soldiers can easily get lost in the maze that has multiple explosive devices. I urge on all of you to pray for wisdom for the IDF leaders, the leaders of Israel, in bringing the hostages home safely and finishing the job and destroying this terror organization from the face of the earth.